Men på slut har du verkligen avvisat, och det säger resultatet också. Ja. Vad är det vi tränar egentligen? Finns det någon samlingsnamn på det vi gör? Det har inte du märkt. Nej, jag har inte riktigt fattat vad det är vi gör. Nej. Ja, men är det crossfit? Alltså, förstår du vad jag menar? Vad fan är det vi håller på med? Du kan sänka micken lite faktiskt, så vi ser ditt ansikte. Ja, vad härligt. Det är perfekt. Tack. Nej, det är väl en blandning mellan funktionell träning och sen så är det mycket slag och sparkar. Och ni ska ju inte bli några thai-boxare, men det är det som ligger till grunden, att det är mycket kampsportinspirerad träning. Men ni kör mycket så här styrka också, typ gymstyrka? Nej, inte så mycket faktiskt, gör vi inte. Men nu ska vi skräddarsy schemat lite mer individuellt, så nu kommer en av de här personerna kör mer tung styrketräning, medan den andra kommer köra mer förbränning. Och vem det är, det vet vi inte. Nej, det vet vi inte ens. Men det är ju nästan lika mycket tjejer med på de här grupppassen. Mm. Och de är väl inte där för att bli några kickers? Nej, det tror jag inte. De är nog där för att bränna fett. Ja. Nej, och det är där för att träffa killar. Sluta nu. Är det en som har sett igenom det? Ja. Vi har ju, då vill jag bara tillägga, vi har ju två individuella pass med Rickard, och sen så går vi på två lunchpass som är fantastiskt bra och populära, och det är de Jakob pratar om, där det är massa tjejer, för annars är vi ju själva med Rickard. Ja, det är värre. Det är svårare att fuska då, kan jag säga. Ja, det undrar jag. Vem fuskar mest? Ja. Ja, jag kanske skulle ha räknat ut det själv. Men, ja, men är en rejäl fuskare, skulle du säga, Jakob? Eller är det bara lite grann på skoj? Nej, men det har ju blivit som ett litet uttryck här mellan oss. Vi brukar säga köra fuska som en ram. Det är liksom så här, när man börjar känna att det tar emot, då ger man upp, fast man har mycket kvar att ge. Och det var väl Jakob från början, men nu sist, alltså, jag tycker det där vände när vi körde de här intervallerna 20-10 på löpandet och stång 3 minuter. Där tyckte jag att jag såg. Ja, där kände jag. Det var en jävla. Det handlar om att gå igenom så mycket smärta, det förstår inte folk. Alltså det här mentala, att det bara, jag orkar ingenting mer, och så står en kille och skriker minst 20 till, och man bara, det finns, och så gör man det. Ja. Man växer ju mentalt. Nej, men det var ett bra instrument att vi fick göra det här efter 5 veckor, för då märkte vi att vi får öka. Eller öka. Vi får ändra om kosten på en av er, och den andra funkar väldigt bra på. Ja. Som det ser ut nu så leder ju Jakob den här tävlingen. Är det skämtar sant? Du? Skämtar. Jag trodde att det var Martin faktiskt. Allvarligt, ja. Du kan Jakob bli. Han har ju varit sjuk också. Ja. Jag har svarat bra på den här träningen. Det har faktiskt gjort. Han har nog mörkat lite träningspass, tror jag. Ja, men det har han gjort, för det har jag hört också, att du har varit där nere när inte jag varit där. Ja, på helgerna. Ja, Simon har skvallrat. Men lägg av, vad är det jag hör? Ja. Så vad innebär det här, att jag kommer få en ny kost, nytt kostschema? Och absolut, och vi kommer lägga om träningen på måndagar och fredagar på dig. Aha, okay. Så det kommer vi göra. Men kosten är ju en väldigt viktig del, och den har inte jag så mycket att göra med, men det måste också. Den måste ändras också ändras helt enkelt. Ha, jag får ju bara säga grattis till dig, Jakob. Bra jobbat, jag är livrädd. Första fem veckorna. Nu börjar ni försmaka. Målrakan kvar. Du tittar på Vakna